på marginalerna kommer att öppna. Hur ser du på marginalerna? Teknologiskt kommer alltid att få en högre marginal än teknologiskt som tillverkar produkter. Det är mer lönsamt att sälja ettor och nollor än att bygga en lastbil, så enkelt är det. Och det är ofta affärsmodeller med mycket återkommande intäkter som de som investerar faktiskt värdesätter väldigt högt. Men det man inte får glömma då, det är att de här bolagen gör ju tjänster som vi konsumenter älskar. Gör en tjänst, inte en tjänst som folk älskar, men då får vi försvinna som teknikbolag. Men det vi också lärt oss är att om du gör stora misstag som teknikbolag så går det faktiskt fortare utför än innan det var. Så det, man får inte glömma att de försöker ändå göra produkter och tjänster som vi tycker är bra som konsumenter. Sen så kommer då den här affärat och koncentrationen i sig. Det är en jättestor utmaning. Och där måste det komma mer lagstiftning. Det måste också vara mer bra lagstiftning. Och det är inte självklart att man kommer hitta den balansen. Det kommer att bli svårt. Men om jag tänker att på den här koncentrationen och den makten då, hur har de här jättarna ritat om kartan för andra bolag när det gäller det här annonser till exempel? Till exempel då, Google och Facebook tillsammans har i princip 100% av tillväxten av annonser i USA. Och det är ju egentligen exakt samma situation som hade för 100 år sedan vad gäller Standard Oil. Och då valde man att bryta upp det bolaget i mindre beståndsdelar. Men som sagt, i en digital värld så är skala också värdefullt för konsumenten. Ekonomi Ekots reporter Anders Wennersten träffade Robin Tegland som är professor i strategi och digitalisering vid Handelshögskolan i Stockholm och frågade bland annat om det som händer nu och om det innebär att det kommer att tänka om kring den affärsmodell som vi har haft hittills. Jag tror det kan göra det. För om detta är bara det, som man säger på engelska, the tip of the iceberg. För det kan gott hända, det finns många fler grejer som inte blir upptäckta. Det är toppen av isen. Ja, precis. Det kan vara där den toppen av isen är. Hur går man att stå? Jag tror att de har fått två lösningar. Jag tror att vissa företag, vi måste antagligen göra det. För om vi har ju fått in en del intäkter, får man dela med sig. Det är data som vi har med bilar och sånt, och när det är en täckning som kommer så kan det slå hårt mot dig. Och det är många som menar att annonsreklam, det finns inte plats i världen när man tänker sig för flera av dessa aktörer eftersom det är bara begränsat med totala antal. Man kan ju säga det. Men vad är det för att man ska hitta att man måste ompröva sin affärsmodell? Det bygger ju på att tjäna pengar på uppgifter från användarna. Alltså det handlar om att hantera dem på ett rätt sätt. Kanske att man ska vara mycket mer öppen med sina användare och ställa frågor till dem. Hur ska vi använda det på bästa sätt? Om du ska låna till oss dina data som handlar om dina önskemål, dina behov, ditt beteende. Vad vill du ha i retur? Kanske vara mycket mer öppen. Bloombergs analytiker Leonid Berchidskis är en av dem som menar att användarna aldrig skulle dela med sig av sin data om de förstod hur den användes. Går det för Facebook och andra att bli mer öppna utan att förstöra sitt levebröd samt att det går att lagstifta kring data på ett bra sätt. Och sen kommer det alltid att vara en fråga om digital värld. För det kan göra så otroligt mycket mer, till exempel med marknadsföring. Det kan bli så mycket precis jämfört med en tv-reklam eller med en radionnonstor. Så därför så kommer den här frågan att ställas på sin spets. Men någonstans, jag tror inte att det här kommer att flyta om Facebook-aktien var som mest värd över $190 i februari i år, men sedan dess har den rasat. Mark Zuckerberg personligen har förlorat runt $4 miljarder i år enligt Bloombergs miljonärsindex. Men det är väldigt många andra som också påverkas, rasat vidare även för svenska motsvarare bland annat. Ja, i och med att Facebook är så stort så har det en stor andel som liksom, ett index också, som placerar index som till exempel svenska sjunde AP-fonden som har en stor position i Facebook, drygt 3 miljarder, de har tappat givet nuvarande kursnivåer 400 miljoner kronor. Värt att notera är att det finns andra AP-fonder som har valt att inte placera på det här sättet, att vi inte äger Facebook. Sjunde AP-fonden placerar pengar bland annat åt de så kallade soffliggarna då, som inte gör några egna aktieval. Så det är många som måste pengar där. Men några planer på att sälja har man inte på Sjunde AP-fonden. Det berättar Johan Florén som är chef för kommunikation och ägarstyrning. I grunden så har vi ett sparande som sträcker sig över kanske 4 eller 5 decennier. Och det är det perspektivet som vi försöker placera. Och det betyder att kortsiktiga upp- och nedgångar, och då talar inte bara om dagar, så det kan inte vara månader eller ett år. Det är fortfarande att det är ut.
kortsiktigt brus? Jag tycker att det är både ett kortsiktigt brus och en mjölkfråga på samma gång egentligen. Jag tror att en långsiktig aktieägare håller med om att det här handlar inte om att reagera på dagsbasis. Utan ska vi lämna efter oss en bättre värde, måste banker, fondbolag och pensionsfonder, de måste äga stora positioner i bolag och sen jobba för att det finns ett hållbart affärsmodell. Där någonstans tror jag att till och med nordbor som svenskar är den duktiga. Det är en stor skillnad. Och om du tittar på teknikbolag i Norden så är de vassare på vårt affärsmodell. Och det är kanske något som man då ska ta upp på dagordningen snarare än att försöka reagera. Nordea gick ut i veckan med beskedet att man tillfälligt stoppar nya köp av Facebook-aktier i sina hållbarhetsfonder. En fond som är framförallt bra att ha dem att kolla på. Hållbarhetschefen Sascha Beslik berättar att man tidigare haft möten med Facebook, men det var de senaste avslöjandena som ledde fram till det här beslutet. Risker som vi har i dagsläget svårt att bedöma, och därför så sätter vi Facebook i karantän i våra hållbarhetsfonder. Det här kan ju vara egentligen mycket större än det ser ut. Och det blir en säkerhetsåtgärd i relation till många andelsägare som egentligen inte ska bära den risken. Men ni har inte kommit så långt i den här analysen att ni har bestämt er för att sälja aktier? Nej, det har vi inte. Det finns ju väldigt många frågetecken som måste utredas. Vi har varit inne på temat skatt. IT-jättarna betalar ingen eller mycket lite skatt i många länder. Och för att komma åt det här så vill EU-kommissionen till att börja med införa en skatt på 3% på reklamintäkter och försäljning av användardata. På sikt vill man se gemensamma globala regler. Det handlar om rättvisa, säger EUs skattekommissionär Pierre Moscovici. We must be conscious that citizens really expect and are waiting for us to tax properly the digital economy. It's a question of fairness. Joel Westerholm, kommer det här att gå igenom det här förslaget? Det är väldigt tveksamt. Alltså det skulle krävas konsensus bland alla EU-länderna. Det finns flera EU-länder som så starkt och Luxemburg har ju dragit till så många av de här företagen genom sina skatteregler. Det ställs emot många andra länder, bland annat Sverige och andra små länder, vill se en internationell överenskommelse som man sagt tidigare. Jag vet inte om man ställer sig till just det här förslaget just nu, men däremot det finns eventuellt en öppning för en halvmesyr, man ska säga, där ett mindre antal länder och 9 stycken kan gå ihop och då blir det aktuellt bara i de länderna som vill vara med. Men där finns det frågetecken hur det skulle påverka mindre marknader. Det skulle påverka mycket, så får man inte göra det. Så som det är just nu så är det inte alls säkert. Är det en framkomlig väg att beskatta nätjättarna som är? Jag tycker att det här förslaget låter faktiskt lite udda. Men det kommer vara svårt för politiker att beskatta digitalt. De regler och lagar som stiftas kring kommer vara väldigt avgörande för hur vi konsumerar digitala tjänster. Och det här förslaget ser faktiskt lite förenligt. Men det är inget lätt fråga. Det är inget man löser över annat. Men hur ska man då hantera den här frågan? Vad gäller annonsintäkter så det är kanske ett av målen med största utmaningen att hitta en bra och balanserad väg fram. Men överlag, då tror man måste vara lite street smart och inse att är man ett litet land, då kan man inte göra extrema regioner. Utan då måste man kanske ut på Europa. Europa.